Ja, vi har ett projekt med en sydafrikansk ras som heter Dorper. Så vi har fått in två vera för att experimentera med, för att se hur den rasen fungerar. Och det är den här rasen här som har lite annan typ av hårsättning. Det är en sötyp som kommer från Afrika. Den föder, den ska vara, har lätt fötsla. Och samtidigt kunna producera väldigt fina lamm. Så många har önskat att pröva den rasen i Norge. Så vi har ett litet försök med att se om vi kan få något ut av det. Vi fick tag i två doppelvera till kommunen, jag och en bonde till. Och så har vi då parra egen sög med det och så fått bytta ver. Så vi fått, nu har vi fått den här tre kvart doppel, den här. Så vi ska ha en liten grupp av dorper för att se hur de slår sig, fungerar i forhold til rovdyr, lätte lamming, hälse och sånt ting, så om vi kan få något. Det är ett lite försök. Vi har inte tänkt att ta det så långt, men vi bara får höst erfaring med andra raser. Vi har ju haft den norska kvitesauen och vi har också haft de här gamla norska rasen med horn. Mm. Men det här är ju en nytt tillväxt, en lite annan. Litt annen sort sau, og i og med at den fra Afrika, så har den det at den, altså, der er ikke ull altså veldig viktig, for at man trenger ikke så mye ullklær i Afrika, så den har ikke utviklet ull, den har hår, så den trenger ikke å klippes, den røyter, og sånn som klipper sauklippingen er blitt nå med dårlig pris på ulla, for at vi klær oss jo bare med klær fra Kina, som er laget kanskje av polyester og plast, vi bruker ikke ull lenger, så ullprisen dumper så langt ned at klippingen gjør blir nästan en utgift för bonden till slut. Och en sauras som sån här som röjte, som egentligen är lite lik de här vilda sauarna i världen, de röjte ju. Så ull är ju något vi har önskat på sauen för att kunna utnyttja den. Men den här saurasen har då det här upprinnelig med att den röjte ulla, och den så kallad hårsau. Så det här är inte ull i det, det är alltså hår. Och det är det som är att då har du kanske 20 du släpper klippa. Visst man inte får ulla, hur ska man klippa den?